Welcome back! Ni såg oss köra, så var vi här inne och fightades mot en massa zombies. Och skulle ut här och så starta igång den här generatorn genom att vi ska trycka på knapparna samtidigt. Men det funkar inte. Och så visar det sig att Jasmin här har hela tiden tryckt på den här skylten. Alltså. Så medan jag har tryckt på den här knappen. Så hur fan skulle jag veta? Det stod klick. Tryck på den här. Ja. Ja, i alla fall. Jasmin har inte kört så mycket Minecraft tidigare och skapade sitt konto ganska nyligen. Så, ja. Nu startar vi igång generatorn då, Jasmin. Du stammar mycket. Okej, okay, Tryck. 2, 3. 1, 2, 3. 3. Almost there. What the hell? Ah, jag dog. Dog du också? Ja, vad hände där egentligen? What the fuck? The fuck? Vi är tillbaka. It's a trap. It's a trap. Och skylten är borta. I cannot hit it anymore. What the hell? Kom in igen. Oh shit, zombies. No, min gosa zombies. Jag tror en boss zombie här. Ah! Vad är den? Jasmin, du har en pick. Nej, just det. Du är basic. Jag blir förvirrad om take attacker. Oh shit. Two-face. Two-face? Jag står inte hans ansikte. Nej. Jäklar. Hur mycket extra har du? 20. Jag får 4. Du tog allt. Och så tar jag det här. Du tog allt. Och så sätter jag på mig byxorna. Vänta, jag vill också göra det. Vi gör med det nu igen. Så alltså, men du kan ta min ena sniper här. Fast det är en pilbåge egentligen. Yay! Här. Va? Här. Vänta. Vart tog du vägen? Jävlar. Bort med rotfrukten, vad fan. Iron Gearet. Fan är det? Så lägger man den där. Okej. Okay. Sådär. Behöver vi mat? Har vi tillräckligt med mat eller något? Jag vet inte. Jag har inte sett mycket egentligen. Men hallå Lulle. Vad gav du mig? Du gav mig något. Vad så gav du mig? Jag gav dig en sniper. En pilbåge är det egentligen. Vad ska den till? Du har inga pilar. Bakom dig. Oh, crap. Jag skaffar lite potions här. Ja, så. Får vara gott med nyskapen. Det känns som de här inne. Nej. Jo, det är de. Oh shit. Din jävel! Jag dödade dig. Jag ska ha XP. Okej, okay. Jasmin. Ska vi gå vidare? Ja, vänta. Sa han förresten någonting? Vem? Den här killen. Han kan inte prata. Ja, vi går vidare då. Vänta, jag ska ta en bit av nyskaka. Jag med. Okej. Okay. Nu drar vi. Var var vi oss? Då går vi. Vart ska vi någonstans? En bok. Jaha, Armin. Ja. Vi ska fortsätta med generatorerna. Man ger honom 3 sådana. Kolla, man kan få mat. Okej. Okay. 2 stekar. Jag får gå åt mig.
Haha, fett gott, säger vi. Stekar. Mission 2, Jasmin. I know. Hur läste man den då? Jag ska läsa den här. The city is great in danger. The zombies are evolving and learning how to use weapons. Someone must be behind all of this. Find a hacking device optional. Find Roach. Fix the generation. Generator. Find hacking device. Ska vi göra de här side quests? Ja, spelar ingen roll. Jag följer efter vad du än går. Jag har ingen aning vad du ska gå. Ja, vi går ner här. Du än går, följer jag efter. Vart jag än går. Den låter nu bra. Yeah. Vad är det för låt? De kommer. Ja, nu kommer ljudet igen. Ja, min näsa. Jag har en machete. Åh, jäkla creepers, Jasmin! Creepers! Åh, jäklar vad blod det var. Och just det, jag har en sniper förresten. You got a sniper? Then use it. Åh, gud. För att lägga ut den här videon, då kommer folk höra hur mycket jag låter hela tiden. Mina... Vadå låter? Nej, men hela tiden var det så här onödiga ljud. Det var inte vad. Som man bara gör här. Som man gör bara... Jag vågar inte gå in här. Det är läskigt, jag vågar inte gå in här. Jag ser ingenting. Jag ser absolut ingenting här. Ah, vad läskigt! Holy shit. Du är läskig. Ja. Det var... Åh, jäklar! Jäklar! Jasmin, jag dödade! Jag dödade! Kom, men hur kan du se zombiesen? Jag ser ju dem när de är precis framför mig. Men jag vågar inte gå in nu, vad fan? Men kom ut! Ja, men jag kan inte, jag ramlar ner ett hål. Vad dålig du är. Men varför? Kommer ni att hjälpa mig? Det är skitmörkt här. Ja, you don't say. Jag ser ingenting här inne. Men du sa att det är zombies här inne. Shit. Vad ska jag göra? Jag hittar... Jag ser ljuset! Jag såg ett ljus! Ja! Jag ser ljuset! Gick du rakt fram? Jag går mot ljuset, Jasmin. What the hell? Det här känns creepy. Jag ramlade ner ett hål och på något sätt så lyckades jag komma upp en våning. Men Lukas! Det finns ingenting här inne i det här rummet ju. Okej, jag är lost på. Men Lukas, vad konstigt, det här rummet är helt tomt ju. Hur fan kollar du ner nu igår? Kom du ner i mörkret? Nej, men jag ser hela rummet nu. För att jag gick baklänges, jag ser allt ljuset då. Alltså jag ser ingenting. Men kolla Lukas, jag gick baklänges, jag ser hela rummet. Jag går runt i det, det finns inte ett jävla hål någonstans. Hur fan har du? Ah, okej, du kunde gå till sidan. Alltså jag ramlar inte ner i hålet nu. Aha. Var ska jag? I'm so lost. Okej, jag går runt i staden då. Jasmin. Hej då. Jasmin. Vart ska jag gå? Åh, nu försvann alla zombieljuden. Men vart ska jag då? Vad astråkigt här. Du kan inte alls komma i våningen upp. Det här är den högsta våningen. Nu ska jag komma härifrån. Nej, vi kör fusk här. Jag vet inte mer. TP. Jag TP, jag möter dig. You do that. Så, jag orkar inte mer. Idigt, okay. Shit. Alltså, men vi fortsätter här då. Jaha, det fanns ingenting. Nej. Alltså, det där var läskigt. Jag såg inte ett jäkla skit. Gud, vad läskigt. Nu ska jag se, vart ska du? Vart är du? Följ efter mig. Ja, men du går... Ja, nu är vi tillbaka. Hä? Jasmin, jag tror nästan vi ska in dit. Nej, här har vi inte varit. Jo, har vi visst det.
Vad ska vi någonstans då? Jag hörs från dig. Jasmin, jag tror nästan vi ska in dit. Nej. Vad tror du annars vi ska? Men hur fan, man hittar ingenting där. Det är mörkt. Men jag vet. Eller vänta. Vi har... Har vi ingenting? Vi har inga facklor, va? Nej. Och vi får inte ta de här facklorna. Får inte? Nej, det är fusk. Nej! Nej! Vad gör du? Nej, jag testar. Jasmin. Jag har inte facklorna, jag råkar förstöra dem. Ja, Jasmin, vi ska i alla fall fortsätta här uppe. Lukas, jag har inga facklor, jag förstörde dem bara. Det var inte bra. Jasmin, om någon, vi ska hit upp. Men gå, kolla, gå baklänges, så du står då och ser. What the hell, hur lyckades jag? Åh, jäklar, här är det ju. Vadå, åt sidan? Ja. Åt vänster eller höger? Höger? Lule! Här. Men hur? Höger, åt höger och sen här och sen man ska ner i hålet. Du kom ner i hålet. Var är du någonstans? Här. Där är du. Man skulle ner i hålet. Här, hoppa ner. Och så måste vi hitta rätt nu. Det är fett svårt. Det finner sig ljuset. Alltså jag bara går random. Jag ser ingenting. Ser du? I don't see your shit. Vad fan, nej, jag ser ingenting. Nu tror jag hittar någonting. Nu kommer jag till hålet igen. Kom du till, ja precis, du kom till hålet igen. Vänta, vänta, vänta. Var ska jag nu? Där, nu ska vi ner här. Igen. Oh my god. Grejen var att jag trodde det var samma hål också som du. Fast det var ett nytt hål. Det var därför jag inte hoppade ner i det förra gången. Om man ska slåss med det ser ett piss. Där är hålet. Jag dör ju. Nej, men det var ju zombies kanske. Ja. Nu kom till mig, bitches. De dör ganska snabbt ändå när man har den här macheten. Yay, vi kom vidare. Åh, jäklar, här var det brande. Det brinner. Vänta, jag måste bara byta. Oj, det var Two-Face. Vart är du? Ja. Jag är kvar här. Var fick du så bra vapen ifrån? Jag tog det förut. Oh shit. Nej. Håller på att dö? Ja. Lukas, jag kan dör inte. De dör verkligen utav mig. Men det är för att de har armor. Men Jasmin, du ska inte gå in här. Det är jag. Nej, vad helvete. Du kommer inte komma till dig. Hallå, hur gör man med det här då? Lukas. Two-Face. Vänta, vart är du någonstans, Jasmin? Här, vi gör så här. Yay. Jag kom tillbaka till det här när jag kollade på den här skylten istället. Jasmin, jag hittade en till machete. Ett bättre vapen till dig. Någon fram? Ja. Okej. Okay. Jasmin, säg till när du har lite liv. Okej? Okay? Okej. Okay. Eller hur funkar medpacks? Någon fram. Vi får, ja, pausa här.
Efter den här döden killen så